Jag tänkte prata om stackning av antenner. Det kan kännas som en ganska ny term för vissa. Jag ska förklara hur det går till. Säg att du har den här antennen och du har en massa mottagare i den riktningen. Och så bestämmer du dig för att du behöver bygga ut ditt system. Eller du kanske har ett system som du ska koppla upp dig mot och helt plötsligt flytta basstationen därifrån till att det även finns en basstation där. Eller att du har understation där och där. Och då vill du ju kanske sätta upp en likadan antenn som riktas åt det hållet. Och det här kan man då göra genom att man skaffar ett antennelement till. Men då har man ju följande problem. Man har två kontakter och en antennsladd. Så hur gör man då? Jo, då finns det ett smart kit som heter ComSplit ifrån Completech som tillverkar den här antennen. Och det går ut på att man sätter dit två stycken antennkablar och allting tas ner till en antennkabel. Okej, tänker du, men då skulle man ju i princip bara kunna ta en vanlig T-koppling och koppla det till antennkabeln och det skulle funka lika bra. Nej, problemet då det är att när man tar två stycken impedanser och kopplar ihop dem till en sån här T-koppling, då får man en mismatch, vilket är att man får inte 50 ohm i antennkabeln utan du kommer att få någonting annat beroende på hur många element på antenn du adderar. Därför är den här komsplitten då dels avstämd för rätt frekvensband, vilket gör att de har olika längd på antennkabeln, och sen är de avstämda så att de ger rätt impedans i antennkabeln. På det här sättet så är det med enkla medel möjligt att bygga ut från en antenn till flera antenner och där antennerna till exempel kan riktas åt olika håll för bästa effekt. För mer information om ComSplit besök vår hemsida www.com. Tack för att du lyssnade.